63, eller 1447. Hur länge räcker 0,5 liter medicin om man tar 25 milliliter 4 gånger per dygn? Så vi kan väl börja med 0,5 liter. Vi omvandlar den till milliliter, därför vi har 25 milliliter där. Så har vi 1000 multiplicerar med 0,5. Vad blir det milliliter då? Så har vi 500. Nej. 0,5 och 500 milliliter. Så, om du tar 25 milliliter, hur länge räcker? Och vi pratar om dygnet nu då. Att du ska göra 4 gånger där, så får du 100 milliliter i dig varje dygn. Så om vi har 500 dividerat med 100, så har vi 5 tyngd. Räcker. Oj, vad mycket. Man får i sig 0,5 liter, en halv liter. Varje 5 dygn. Det är väldigt mycket. Särskilt om det är stark medicin.